barn är ju de trevligaste fansen man kan ha. Ja, det är. För de är ju bara så här, oh, wow, gud vad kul. Ja. Så här, och de älskar ju verkligen det man gör. Men föräldrar däremot. Ja. Alltså, föräldrar kan vara riktigt otrevliga. Ja, absolut. Det är helt sinnessjukt. Vad säger de då? Nej, men det känns som att de har något sorts behov av att... Ja, men om en förälder kommer fram och känner igen oss för att deras barn har tittat på våra videos eller någonting sånt, så är de väldigt ofta så här... Ja, ah, men det är du, så här, fan vad kul. Ja, mitt barn älskar det du gör. Jag däremot. Nej, men... alltså, oj då, jag tycker ju inte att det är så jättebra. Liksom. Att det ska alltid vara det. Liksom kan vara, ja, lite, menar du? Jag finns emellan. Jäkla hyfsade. Ja, verkligen. De ska markera sig själva på något sätt. Ja, men de är väldigt mycket så här, jag, alltså, ska jag vara ärlig så fattar jag inte alls. Nej, exakt. Någon kan gilla det ni gör. Mm. Men vi kanske kan ta en bild och en videohälsning till mitt barn. Och då står du där och bara... Vilka jävla idioter. Great.